Jag heter Frida Hallgren och jag spelar Trudy i Teater Playhouse nya pjäs Apologia. Jag heter Jonathan Silén och jag spelar Simon. Mitt namn är Eva-Britt Strandberg och jag gör Kristin, mamman som nu fyller år. Jag heter Jonas Kruse och spelar Peter i Apologia. Jag heter Cecilia Frode och jag spelar Claire i Apologia. Jag heter Donald och jag ska göra Henry i Playhouse nya pjäs Apologia.